God morgon och välkomna till mitt kök. Idag så ska vi laga pytt, men inte vilken pytt som helst. Vi ska nämligen göra laxpytt. Och den kommer vi göra av massa goda grejer som jag tror att ni förmodligen redan har i kylskåpet nu, speciellt efter påsken. Och den här pytten kommer vara fylld med våriga, fräscha ingredienser som kommer att kännas lätt, men framförallt supersmarrigt. Så jag börjar med att hacka potatis. Och när man skär grönsakerna till pytten så kan man anpassa lite grann efter hur lång tid man tycker det är okej att den tar. Har man ont om tid och skär bitarna mindre, har du mer gott om tid så kan man skära dem större. Det är upp till dig själv. Idag gör jag dem ganska små så att vi får till en pytt som går snabbt att laga. Jag kommer att lägga i potatisen i en het panna med olja i och sen så får den ligga där och svettas medan jag då skär färdigt purjolöken som sen går i efter potatisen. Nu börjar grönsakerna snart bli klara så jag ska börja tärna upp laxen. Och idag har jag valt en kallrökt lax som jag tänker är kanske kvar från påskbordet. Och har man inte det så går det lika bra med gravad lax eller färsk lax. Och det ska vändas ner i pytten sista minuterna. Och om man inte har detta hemma utan har kvar inkokt eller varmrökt lax från påskbordet så går det också bra att använda. Men lägg inte ner det i pannan då utan strössla bitarna på överst när pannan redan är färdig. Varför jag har valt kallrökt lax idag är ju för att jag tycker att det är så himla himla gott med den här rökta smaken tillsammans med fettet. Det är en klassisk kombination. Det är väldigt ofta man röker feta saker som då till exempel lax eller sidfläsk, bacon och så vidare. Medan nu pytten står och steker färdigt och det tar bara några minuter så ska vi hacka lite dill som vi också ska vända ner i pytten. Och så ska vi riva lite citronskal som också ska få komma med och ge en härlig citrusfrisk smak till det hela. När jag köper citroner så köper jag alltid ekologiska citroner. För då kan man ju även använda skalet utan några konstigheter. Och i skalet sitter det otroligt mycket god smak som vi inte ska missa. Så pannan av från plattan, för nu ska inte pytten steka mer. Utan nu så ska vi göra en härlig pepparrotskräm som vi ska ovanpå pytten. Och det är bara 4 ingredienser, superenkelt men jättegott till den här. Och då är det crème fraîche, pepparrot, citron och lite salt. Maten är nästan klar. Vi ska bara lägga på en äggula på toppen som ska ge extra krämighet åt den här härliga, våriga, fräscha maten. Och imorgon är mitt kök tillbaka. Då kommer jag att laga en riktigt god grekisk köttfärspaj. Missa inte det. Hej då!